Silva, hit. Silva, kom här. Lyckas jag aldrig fånga dig när du gör snöänglar för? Ja. Så alla chanser att filma när hon är uppe, för kanske jag kan fånga henne. Nu är det tydligen inte på humör, jag änglar. Silva, hit! Jag vet inte hur... Nej, nu! Jag vet inte hur lämpligt det är hon badar när hon löper. Man själv ska ju inte bada när man har med henne. Du är tossig. Ja, hon är en riktigt tossig hund. Nu så, titta, perfekt! Ja, vad duktig du är! Ja, duktig du är som simmar. Det är en till som har badat.